Vi skulle tro ikke i oktober, og her kommer så Nyhammer inn etter. Tar jeg over rett, eller utrører natt. Klokken halv om åtta. Og tar ferie så at Atlanta. Og tar ferie Atlanta til NFCS, Rokkneby. Så tenker jeg for å stenge den først. Det är Lyhammar. Gatos, han kom efter en natt, eller dörrskvallet. Det hade jag gått att han om tölte det alltid. Så. Da, tar jag färre. Och det är ett stång med någon. Jag har stampande höst och så. Och så färre jag över till. Til NFCS-land. Dörrendal, han är Fernstein, så han är där i Ure. Och fiskar klätter. Och så är Bergkore, han har bedding. Gudrun har sin bedding. Och så är Rosarne som vi har snackat om. Tar lite här. Så. Så ser jag ut 25 oktober 2019. Tack så mycket. Det var sin bojnar. Så lajs. Ja, till mig har vi gått allt som vanligt. Och du sa det i sexen. Bye.